Hallå och god morgon. Jag sitter just nu och äter frukost. Jag äter en så god vaniljyoghurt med smulad pepparkaka. Det är så jävla gott. Idag är det nyårsafton, eller idag är det den 31 december. Jag hade tänkt att vlogga. Klockan är typ strax innan 10 tror jag. Och jag ska skicka iväg lite fakturor. Så det tänkte jag sätta mig och göra. Det är nämligen så att jag håller på och packar också. För att imorgon åker jag till Dubai. Helt otroligt. Jag åker med Kalle, hans mamma och Sirra. Vilket ska bli så kul. Alltså, dröm, dröm, dröm. Och vi ska där i 10 dagar. Så att alltså, ja, jag är så taggad. Jag har ändå ganska mycket plats kvar. Här är alla kläder, badkläder, underkläder och sånt. Och sen så här ska jag få ner necessär och så också. Jag har packat handbagage och en till handväska. Och sen tänkte jag att jag ska platta mitt hår. När vi hade vårt event med Styles, då så plattade jag det så det blev spikrakt. Och det ser rätt ballt ut, så jag tänkte att jag skulle göra det nu till nyår. Den här klänningen ska jag ha. Alltså hur otrolig. Och sen med ett par vita strumpbyxor och ett par silverskor. Just det måste jag hitta. En silvrig ögonskugga. För jag ska ha ett par silverklackar. Klänningen och strumpbyxorna är ju krämvita. Skulle vara snyggt med en super silvrig ögonskugga, vilket jag tror... Ah, titta! Alltså, vilket jag tror jag hade någonstans. Typ den där. Hoppas den är pigmenterad. Ah, det blir skitbra. Den packar jag med mig. Nu är planen alltså att jag bara ska packa ihop det sista, stänga väskan och sen får jag boka en Uber in till stan, för jag vet inte jag ska få med min packning annars. Just det, platta håret måste jag göra också. Och få med mig allt jag behöver till Natti. Det är där vi ska fira nyår. Vi ska ha middag hos Natti. Jag har med mig lite ostron, lite skagen. Sen ska vi laga någon god pasta. Och bara dricka, ha det trevligt, hänga. Så det kommer bli dunder. Här är lite packning till nyår. Vi har en ballong. Tada. Sen så har jag ett så här, från förra nyåret så gjorde Tova ett så här hjul. Och det har varit kvar här hemma sedan dess. Så det tänkte jag sno till i år. Vi har en liten snopp grej. Och sen ett kortspel som är så här bästa snacket som jag tänkte vi kan lägga ut på varje tallrik. Där det är massa frågor. Så det kommer skapa lite härliga diskussioner och sånt. Känner mig typ inte riktigt som mig själv när jag har sånt här hår. Men, och sen är mitt hår klippt. Alltså, för mitt lockiga hår. Där det liksom är lite, det är därför det ser lite mer ojämnt ut. Men jag tycker ändå det känns rätt coolt att ha så här platt. Så då hörni, nu börjar det likna något. Jag har till och med tvättat mina, eller skrubbat mina Converse. För de var så jävla smutsiga. Så nu ser ni, de kiner. Här har vi faktiskt lite ostron som, och skagen och sånt som jag har med mig till ikväll. Och trevligheter, här är mitt handbagage, där är annat, nyårsfix, resväska, handväska. Den här jackan ska jag inte med till Dubai, men den ska vi köra på ikväll. Jag älskar den här jackan. Den får mig att känna mig så kaxig. Det var faktiskt en kille på Prella som jobbade någon gång när jag var på pressbyrån, hade på mig den här jackan, skulle köpa något. Och då säger han så här: du, cool jacka, men du ser för snäll ut för att ha en tigerjacka på mig. Jag bara, ja, jo kanske, men jag gillar den här, jag känner mig lite kaxig när jag på mig den. Och han bara, ja men det är för sig bra, ja men det är bra. Kan du se lite kaxig ut för killarna? Jag bara, så jävla kul. Ready to rumble! Shit. Jag är hos Natti nu och håller på att skriva lite bordsplaceringar. Men så, oj, vilket dåligt fokus. Så rolig grej, nu har vi skrivit bordsplaceringar. Och sen när man öppnar luckan så är det en jag har aldrig fråga. Så alla får varsin jag har aldrig fråga. Så kommer man gå varvet runt och så får alla svara på alla liksom. Ändå rolig grej istället för utmaningar. För de blir liksom aldrig kul. Eller så gör folk dem inte. Jag har aldrig haft en sexfantasi om någon i rummet, till exempel. Så här är det lite så fixat. Har vi lite gelanger där. If we go to the kitchen. Oj, vad kallt det var, helvete. Galliano, hot shots. Och sen har vi massa, jag orkar inte ta fram det nu. Massa mat i kylen i alla fall.
Prisma Fit. Jag har suttit med den här bordsplaceringen och jag har aldrig korten lite för länge. Men jag har liksom hjärnsläpp, jag kommer inte på när vi gör aldrig. Det är typ bara kul med sexfrågor eller? Never have I ever. Nu har jag börjat liksom söka upp på internet. Jag har aldrig dansat på en bar. Nu ska vi fixa oss. Lite mer snyggare, kommer det kommer inte se ut så här. Så. Nej, nej. Du får poppa den här för du vet det. Just det. Jag gillar inte det. Kommer du ihåg senaste gången så blev det så här. Nej men alltså. Den där har dock legat ner precis. Så. Jag blev lite nervös för att du är nervös. Jag ska... Nej men alltså det här är ju men alltså, det är nyårsafton nu. Det är nyårsafton. Alltså, hur sjukt är det? Men det är så knäppt, jag fattar ingenting. Det är knäppt. Jag vet, jag har inte i min kropp. Men det är okej. Men det fanns liksom typ inget pynt ute. Men det känns som... Man bara har glömt att... Ja men det känns som det. Och jag tycker typ att det känns som att... Jag vet inte, nu känns det bara som att vi ska ha en sån här rolig kväll och baka. Ja. Alltså en uppstyrd kravkväll liksom. Men inte nyårsafton, fattar sen när det är tolvslag man kommer liksom gå ut och bara... It's outfit time. Oh my god, I'm really sparkling in this camera. Holy shit. Oh shit. You like the what fan heter? Disco ball. No, I thought about space. Oh yes, okay. Lite low-key matcha. Okay. Inte på riktigt men på låtsas. Vi fake matchar, vi är yin och yang. Eller yin och yang. Jag har på mig en klänning som jag hittade på Saras rea. Så här ser den ut. Lite short but nice. Oh, nice little flowers. Ja. Yeah. Och sen är ett par silverklackar som jag snott av Alice från någon CM Harry. And that's it. Jag har på mig en glittrig blus från Sara också. Sen har jag på mig ett par väldigt väldigt korta små svarta shorts från H&M faktiskt. Alltså så ni skärten eller glittriga svarta klackar. Så det är det. Nu ska vi bara dricka och ska vi ta en liten skål. Fulla. Skål, gott nytt år. Gott nytt år. Så att kolla inte här så man ser precis hur det äter. Jag känner mig nästan lite redan, lite brusad. Men jag tror att det är för att jag är så taggad. Så jag har såhär adrenalin. Jag känner mig typ adrenalinfull. Men okej. Är alla redo? Jo, vi kör en snabbvisa. Ja. Tänk om jag hade lilla snören i halsen. Tänk om jag hade lilla nubben på ett snöre i halsen. Är det det vi vill nu? Men no, jag hade ingen att skåla med. Jag skål. Vill du skåla med mig? Min kommer inte ner. Det är jävligt svårt. Det var gåshud, alltså det var rysningar på den där. Vilken jävla Nu
Det var nära. Det var så nära. Alltså, inte du igen. Nej, men det var precis som när man tar en shot när man inte ska ta en shot, när det bara blir så här. Okej, Julia. Jag kommer bli så jävla full. Okej. Oj, det är filmat. Usch, jag kände verkligen din räs. Nej. Jag har aldrig... Okej, Julia. Jag tror att jag har börjat den här. Jag har aldrig haft sex på en offentlig plats. Okej, min story i alla fall. Din är så illa. Ja, då ska jag bara berätta. Nej, okej. Får jag inte ens berätta? Okej, nästa. Så alla par drack. Vänta, vilka är alla? Var det nice? Jag går på det nu. Nej! Nej. Och drick upp din filipilum. Tjofade inte alla. Paus. För Hannas fina kaka. Det är fan en gång nu. Men jag tror det. Och för tre klunk eller? Kör för fan. Jag har fått 4-3 nu. Arrivederci. Arrivederci.